ju allt det här så undrar ni säkert vem jag är. Jag nämnde lite förut att jag har både haft positiva och mer destruktiva erfarenheter utav bekräftelse och hur det har påverkat mig. Och redan från när jag var liten så har jag väldigt tydliga minnen från dagis. Att jag tävlade med allt och alla, jag jämförde mig med allt och alla. För att när jag var bättre än någon annan så kände jag mig bra. När det var någon annan som var bättre än mig så kände jag mig totalt värdelös. Det som hände i den processen var att jag tävlade om vart småbarnen skulle sätta sig, vems knä på samlingen. Satte de sig i min knä kände jag mig som en segrare. Och satte de sig i någon annans knä så kände jag mig som en total förlorare. Så i den processen så var jag väldigt utifrån styrd. Hela min inre känsla styrdes av vad någon utanför gjorde. Och det kunde ju bero på 1000 olika orsaker. Och det där fortsatte. Jag började skolan och ville vara duktig. Och min absolut största seger och när jag kände mig som mest duglig, det var när jag hade den här äppelpeppelpiromböckerna. Jag vet inte om ni är några som är i min generation och hade dem själv. Det är såna här pysselböcker och de var i olika färger. Så när jag låg 2 färger före alla andra, då kände jag mig som en segrare. Då kände jag mig bra. Och var det någon som tog upp tävlingen så kände jag mig totalt otillräcklig och värdelös. Det där fortsatte och jag började tävla med en tjej som var ganska kräsen i maten och med en annan tjej som tränade väldigt mycket. Den kombinationen slutade i att jag började gå ner i vikt. Det som var otroligt häftigt och härligt då var att jag var sett. Människor såg mig för, åh Emma vad smal du har blivit. Kanske med oro i rösten, men i min värld så vände jag det där och så betydde det, ah, det är bara för att jag är avundsjuk. Och jag hade ju läst i tidningar och sett överallt att det var någonting positivt att vara smal. Det stod överallt, så här går du ner så här många kilo, så här blir du så här smal. Och jag tänkte, om man redan är ganska bra på någonting kan man ju lika gärna bli ännu bättre. Så det triggade mig att få höra ännu mer av den här smalbekräftelsen. Och det som också händer med bekräftelsen när det blir som en drog för en, det är att omvärlden blir van vid en viss nivå. Omvärlden kunde inte springa och säga till mig hur smal jag var hela tiden och hur orolig jag var. Så att det avtog. Och i min värld då så började det betyda att jag är inte smal längre. Jag måste bli ännu smalare för att synas igen. Men mina kunder idag kan det betyda att jag behöver jobba ännu mer och prestera ännu hårdare för att vara sedd för det jag gör. Eller jag måste vara ännu bättre som människa för att och vara till lag mot alla runt omkring mig för att folk ska uppskatta mig på det sättet som de tidigare gjorde. Och för mig slutade det här med eller jag kan väl egentligen säga att botten var att jag skjutsades runt i rullstol och sommatades på ett sjukhus utav den här bekräftelsejakten. Att jag så otroligt mycket älskade att vara sett, älskade att få höra att jag var bra på saker och ting. Där började min resa att hitta tillbaka till en positiv självbild. Hela tiden i mina tankar snurrade att jag var tjock, fet, ful och värdelös, tjock, fet, ful och värdelös, tjock, fet, ful och värdelös. Dygnet runt. Jag sa det och jag tänkte det. Och det påverkade såklart mina tolkningar. Alla människor som bemötte mig på ett visst sätt vände jag och vred jag så att det passade till min inre känsla. Den säger sådär för att jag är så värdelös. Eller att det är klart den tittar på mig nu för att jag är tjock. Hela tiden hittade jag argument för det som var sant för mig. I den här processen så lärde jag mig att förändra mina beteenden. Jag lärde mig att ha en positiv attityd till mig själv och världen. Jag lärde mig att leva efter fördelaktiga tankar. Att fundera efter vad är bäst för mig att tro. Till exempel, vad är bäst för mig att tro och tycka här och nu i den här stunden? Är det bäst för mig att tänka, åh nej, gud, varför sitter den där och tittar på mig nu? Har jag någon fläck i pannan eller vad är det som händer? Åh, vad träligt att det ändå är så himla lite folk här. Det kan vara sant om jag väljer att tolka det så. Men det kan vara precis lika sant att, gud vad fantastiskt att jag får den här chansen. Åh vad underbart härligt att det är så här många människor här som kanske tar till sig något litet utav det jag har att säga. Som lyssnar på det och får en liten förändring i sitt liv. Vilken underbar chans. Med de tankarna har jag en helt annan känsla när jag står här. Det gör att jag har ett helt annat engagemang, att jag bjuder mycket mer på mig själv
och att ni förhoppningsvis kommer få en mycket mer fantastisk upplevelse utav att ägna de här 20 minuterna här med mig. Och det här var också någonting som jag lärde mig steg för steg för steg i den här processen. Insåg vad jag hade makten för mina tankar och hur det påverkade min känsla och sen hur jag agerade och tolkade omgivningen. De här sakerna är någonting som jag har förädlat och arbetat med och gjort verktyg utav. De återkommer mycket i boken där jag själv har upplevelsebaserat använt verktygen och tagit mig dit jag är idag. Både från destruktivitet i någon sorts normalläge och från någon normalläge till den framgång som jag har idag.